Jag har tänkt att visa er tricket med att laxen aldrig mer kommer fastna i grillen. Det vet vi alla, man står med laxskivor som sitter fast och så får man ett galler som man inte vill göra rent. Och därför har man filodeg. Man tar helt enkelt sån här som finns i frysdisken eller i kyldisken. Gör en liten rad här. Så. På med en laxfilé utan skinn. Krydda den efter vad du själv tycker är viktigt och gott för du vill ha. Idag kör vi salt och peppar så att barnen tycker att det här är toppen. Och sen är det bara att slå in det som om det vore en liten, ett litet paket. Du får göra vilken led du vill, bara det håller ihop. Sen när du har gjort, vikt ihop det här till en liten rulle så penslar du den med olja. Och vill man veta om de här är klara så är det perfekt att använda en termometer. Så när det här är någonstans mellan 46 och 50 grader beroende på smak så är de klara. Så där. Här har vi filodegsinbakad lax med sparris, vilket är superenkelt och jättegott.